bästa banan. Ja, Corbin är inte så rolig. Nej, det är inte min favoritbana, jag påskar. Nej, bästa banan är Raid, måste det vara. Nej. Eller Standoff. Nej, det är Raid. Är det bara jag som eller gillar Plaza? Plaza. Ja, vilken? Ja, Plaza är underskattad. Ingen gillar den typ, men jag älskar den. Nej. Eller älskar ja, den. Jag gillar, vad är det, techno låten där. Techno-rummet. I baren där, ja exakt. Står man där och teabaggar och dansar omkring. I'ma try it out. Jag älskar den musiken, det är så jävla ball. Men jag måste ens på plats. Jag jagar han och helt plötsligt bara stannar upp och så kollar han in i kläderna innan han började tyckna så bara sköt, nej fan. Jag har varit lite hardcore på sistone, jag har ju fan inga vunna klasser. Tar vi B här, på B! Tycker jag. Exakt, och det är någon på B. Alltså. Nej, det har varit oss. Det är fyra. Det här går bra redan. Ja. Det brukar ju vara så när man kör med ett fullt party. Ja, alltså... Ja. Triple cap över de här. Jag kommer ihåg när jag körde med dig och... Åh jävlar, vad det lagga! Gjorde det? Jag kommer ihåg när jag körde med dig och Jerm, Victor. Ja. Jag har snart self-shopper. En morgon. Nej, ja. Fan. Är det bra? Jag tar honom på B. Är det bra, ta honom. Oh, de spanar här vid... Ja. Nej, C är det. Eller vad det nu, jag menar. Destroy, setup, eller? Är det inte... Det är så bra. Ja, mycket poäng vi har redan. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Jag tycker att vårt mål ska vara att få dem att ragequitta. Ah, jävla skit, jag var en... Ah, fan. Kul att folk ragear. Ja. Alltså, okay. Om man inte kan höra dem då. Men... Oh, oh, oh. Ja. Det är alltid roligt. Se dem och ragea, det är... Inte våran. Ja, du fick... Jag var två från Orbit och Vita, men... Då jobbigt. Sniper. På tal om ragea, Melvin, du fick mig att ragea lite i förra matchen. Jag har flums, eller? Jävlar. Ja. Vad ratar du över? Nej, du skulle ju döda mig hela tiden. Nej, det var liksom nej, men det är bra spelat. Det var bara lite... Det blir så. Är det bara jag som hatar alla secondaries här, eller? Secondaries ska fan inte vara bra. De ska vara värdelösa. Tack 45 är fan okej. Det är fan han bestod. Den där B-börsgrejen. Alltså det som jag gillar med secondaries i det här spelet är ju att de faktiskt är värda ett poäng. För man har ju 10 poäng att göra en klass. Och de är ju värda ett poäng liksom. Ja. Så jag har inte direkt något problem med det. Men däremot kan jag tycka att de är väldigt irriterande ibland. Ja. Det är så mycket som laggar. Är det han? Eller är det jag bara vet inte. Jag kör ju fan på en 10-bar. Jag kör på 4-bar. Fan nej. 4-bar. Låt dem ta. Hur känns det med 14 då? Hä? Hur känns det med level 14 då? Nej, det är jättejobbigt faktiskt. Jag har ju inga av mina klasser och inga bra perks eller scorestreaks eller något. Det var ju precis det. Det är en annan gubbe va? Jo, precis. Och nu när man är level 14 igen känns det ju helt värdelöst. Ja. Var du inte köra på den längre eller vad? Jo, men jag ska först komma till rank 45, eller 55. Jaha, sen okej. Så... Det är 3 stycken på B. Vänta. Jag ser det. Fan, jag tog 2 stycken bara. Fast någon annan tog den andra. Du är... Poik. Du låter lite konstig. Du kanske får ladda. Du kanske får ladda kontrollen eller ta en ny batteri eller något. Nej, det är min mic som laddar. Jaha, men ja. Okej. Men vadå konstig han? Det lät ju konstigt. Är det bara låter det bra nu eller? Ja, nu. Ja, bra. Perfekt. Åh, oh, ja, vad fail. Ja.
Wow, bakom dig, den som står där uppe. Ja. Fan, man borde testa någon gång om det går att vinna en domination på första ronden. Fast det går inte. Nej, det är rätt omöjligt. Jag och några kompisar har försökt det, men vi har bara kommit till 150-70 poäng. Så det är... Åh, vad det är skönt att kunna använda PDW. Ja, jag känner mig med den. Jag har Diamond, det är jättemycket. Ja, jag med. Hade Diamond på mitt andra account. M27 är skön också. M27 har jag faktiskt börjat köra med lite. Ja. Laggar det så mycket fel? För mig laggar det ingenting. Nej, det är fan. Det här var ju en bra runda. För han laggar det fram upp det såhär. Jag undrar vad fan som hände. Åh nej, du är ju nu. Titan. Har inte du det eller? Jag nu? Nej, fy fan. Nej. Jag har inte heller den. Den ska inte jag försöka mig på. Då blir jag bara arg. Jag håller med, exakt. Det är bara två kvar för fan. Ja, då tar vi alla flaggor och får dem att rage quitta. Då kör vi här. Jag fastnar i stolpar och sånt. Oj, vi tar B. Okej, jag kommer mäta på mig. Ja, nu joinar det lite mer då. Ja, mer kills. Yay! Typ. Yay, that's the best. Oh, det var en snubbe. Han snipade. Oh, jag fick ett assist upp. Det var en till. Jag dödade honom. Wow. Jag tror du skulle dö där. Nej, en går på C. Eller två går på C. Vänta, jag tar den. Vem var Orbital? Oh, nice. Vem fick viset? Snyggt. Vänta, fan, jag ska ta den på C. Kan vi inte köra hardcore istället? För fan, jag är... Ja, men fy fan, jag är bakom väggen. Vilket? Hardpoint? Eller? Hardcore. Nej, jag gillar inte hardcore. Det är så jobbigt. Ja, jag hade aldrig gillat det heller. Men jag, fan, igår började jag köra det för jag... Antingen får jag det, eller så är en kille från typ fyra år, minst fyra år, så typ varje mars, det är så här ganska lätt. Nästan alla bara kampar vi. Så det är bara att springa runt dem och ge dem kuk. Ja, det är bra. Nej, fan, jag var ena som från Orbital. Jag suger verkligen med War Machine. Jag hinner, jag. Jag var ena som från Orbital. Nej, kommer ni på alla? Aj. Fan, hur mycket han tål då? Ja, Loadstar, nice. Jävlar. Här kommer jag med mina UAV... Ey, kom på, kom! ...antikiller killstreaks. Nej, det är bra. Ja, jag kan ju fan inte... Jag glömde... Ja, det stödjer ju laget, så det är alltid bra. Vi kan inte köra... Eller det hjälper ju laget. Ja, fan, vad är han? Ja, han är där under, ja. Ja, det tror jag. Ah, han dog. Hallå. Men nu vinner vi om 2-1. 1-2-3 bra. Fan vad vägde de. Fan vad snyggt spelat. Det kändes som att man skulle få mycket mer kills, men det var bara för att de var två stycken typ. Ja, bara två. Det är exclusive man. Exklusiva mannen. Props till den där killen som fick 25 deaths och inte backa ut.